Hej, jag heter Gustav Josefsson, tada! Jag kommer hänga med här under december månad med några inlägg och prata om hur teknik förändrar mänskliga relationer, hur vi arbetar tillsammans i våra organisationer. Det är lite av min specialitet och stora intresse är organisationsutveckling och hur vi kan arbeta tillsammans på grund av digitaliseringen. Jag tänkte börja och introducera detta för att ge ett litet ramverk kring nätverksorganisationer eller decentraliserade organisationer, för jag skulle först och främst hävda att det här inte är något nytt. Det är inte någonting som jag försöker pusha eller hittat på nu, utan det här är en rörelse som vi har rört oss mot under en lång tid och som vi har gjort på grund av teknologi. Den gamla stilen organisation som vi alla känner till, den här pyramiden, den här hierarkin. En av de stora pionjärerna av den här var ju Napoleon. Napoleon tog nämligen tillvara på en viktig teknologisk uppfinning, nämligen tryckpressen. Vid hans tid så hade tryckpressen kommit och folk hade börjat lära sig att läsa och skriva. Och Napoleon var den första härförare som faktiskt utbildade sina soldater i läs- och skrivkunnighet. Och ur ett organisationsperspektiv så möjliggör det för två saker. Dels så kan man göra roller. Man kan göra små boxar som folk ska vara i. Skriva tydliga regler och förhållningssätt om hur människor ska bete sig så att det inte behöver passas ned i fyra led av viskleken. Och det gör att människor blir mer förutsägbara i sitt beteende, för de har regler att förhålla sig till som de kan läsa innantill. Och det gör också att de blir mer utbytbara, som är superpraktiskt i militären. Inte bara det. Med hjälp av läs- och skrivkunnighet så kan man dra sådana här tydliga linjer mellan alla boxarna i den här pyramiden och skapa principer för hur information ska flöda, alltså hur beslut ska fattas och hur data ska hanteras. Så man kan säga att 600 000 människor utspridda över en hel kontinent får alla veta enligt tydliga principer att får jag in data, ska jag använda det för att agera lokalt här eller ska jag passa detta uppåt? Och så finns det principer för hur detta aggregeras, hur detta sprider sig uppåt i pyramiden, och detta möjliggör för första gången för strategiskt beslutsfattande baserat på verklig data. Man kan säga att man förvandlar 600 000 människor till en gigantisk datamaskin. En datamaskin som kan processa stora mängder information på ett förutsägbart sätt. Det är en fantastisk idé. Det är så vi byggde alla våra organisationer, vår nationalstat, vår armé, vår akademi, genom förutsägbarhet i människors roller och deras relationer till varandra. Så plötsligt kan vi bygga dessa här stora, intelligenta systemen. Det är ju bara det att våra organisationer inte ser ut så här längre. För att någon uppfann en telefon och ringde härifrån till dit. Någon uppfann Twitter och började twittra härifrån till hit och till alla olika människor i alla olika organisationer. Och plötsligt så har vi hälften som sitter på kontoret som är konsulter. Någon är partner som har mycket mer inflytande än någon som faktiskt står på lönelistan. Och någon spelar tennis med någon annan och de brukar hänga där borta. Och hon kan påverka honom där och de följer samma feed på Twitter. Och det gör att alla de här små kopplingarna mellan alla människor, föränderliga i realtid, de dikterar hur information flödar och hur beslut fattas. Så de här hierarkierna, de finns inte längre. Alltså, ja, visst, någon är fortfarande chef eller någon annan, men vi vet att ska man få beslut att ske, då kanske vi pratar med henne där, för de har en bra relation, så kan vi introducera det på det mötet. Så förankrar vi med dem först. Och så säger vi, vet hur man gör det här. Vi pusslar alltid på det här politiska sättet genom nätverket när vi försöker driva påverkan, när vi försöker få beslut fattade. För vi vet att det inte är en hierarki längre. Vi låtsas fortfarande att det är det. Det står fortfarande på vår webbsida, det står i vår strategidokument eller affärsplan att det är en sån här pyramid sådär. Men alla vet att det inte stämmer. Varje dag agerar vi på ett sätt som visar att vi har inga hierarkiska organisationer längre. Vi har nätverk där det hela tiden är väldigt otydligt vem det är som bestämmer. Där makt skiftar, kan skifta under ett möte i ett rum. Där makt skiftar från dag till dag, från ämne till ämne, från fråga till fråga. Så
hur ska vi börja tänka på det här? För vi har uppenbarligen inte lärt oss att prata om det på det sättet. Vi har fortfarande de här idéerna om att allting ska sorteras antingen i pyramider eller någon form av matriser, eller, och det ska vara ordningsamt och förutsägbart och alla ska veta vad deras jobb är. Dataspelsföretaget Valve, som gör Steam, de skriver i sin manual för alla anställda: "As you probably found out by now, you are not hired to fill a specific job description. You're hired to constantly be looking around for the most valuable work you could be doing." På grund av den komplexitet i de arbetsuppgifter som vi har idag, på grund av den komplexitet i de problem som våra bolag försöker lösa, så är organisationer så komplexa att det inte längre finns en Napoleon på toppen som vet vad alla ska göra. Utan istället så måste var och en lära sig att förstå på vilket sätt de kan skapa värde i sin organisation, för sin kund och i det ekosystem som de befinner sig i. Så hur gör man det här? Det här är det första av tre inlägg där jag kommer adressera aspekter av hur man tänker på en organisation som ett nätverk. Och det första är ett enkelt litet kort tips. Börja tänk på roller som preskriptiva istället för deskriptiva. Eller man ska säga att roller beskriver någonting, inte förskriver någonting. En roll är inte vad vi säger till folk att göra. Det är en beskrivning av vad de faktiskt gör. Rent konkret, istället för att tänka att i början av ett projekt eller i början av en anställning så ska vi skriva ner: vad är ditt jobb? Vad är din roll? Vad är dina ansvarsområden? På ett papper. Sen skriver man under det. Sen 4 år senare så upptäcker man att det här stämmer ju inte alls. Men vi gör, herregud, vi gör ju något helt annat. Men herregud, vi kan inte uppdatera pappret för det är ju krångligt. Så det gör vi inte. Istället för att tänka på att vi skriver det först och jobbar sen, så börjar vi jobba. Och vad vi gör är att vi skapar regelbundna rutiner i att uppdatera varandra om var våra roller och ansvar faktiskt är. Att vi med återkommande intervall berättar för varandra vad vi tror att vårt jobb är just nu. Det finns ett företag som heter Atlassian som gör flera digitala samarbetsverktyg, bland andra Trello. Och de har en team playbook, ett paket med små workshop och verktyg som man kan använda för att bättre öka hälsan på dina teams. Och de har en workshop som heter The Role and Responsibilities Play. Jag kommer länka till det här nedanför. Den hjälper er helt enkelt att i ert team sätta er runt ett bord. Man tar ett papper och så skriver jag ner vad jag tror att mitt jobb är. Sen skickar vi alla vidare det här, vi vänder på pappret. Och så skriver man på baksidan av personen bredvids papper vad man tror att deras jobb är. Och så kanske vi gör en sån vidarepassning till oss så att det blir 2 stycken där. Och när vi har gjort detta så tittar vi på varandras papper och våra egna papper och så ser vi: hur skiljer sig bilden åt i vad jag tror att mitt jobb är och du tror att mitt jobb är? Och sen så kan vi, om vi vill, lägga upp detta på en whiteboard, dra lite linjer emellan och förstå hur de olika ansvarsområdena går in i varandra. Man kan göra förändringar och helt enkelt uppdatera sina förväntningar på varandra. På så sätt blir en roll i en organisation inte någonting som vi har bestämt att du ska göra, utan som vi samlas då och då för att titta på: vilken roll har du just nu? För på grund av nätverket så ändras ditt jobb varje dag. Och det bästa vi kan göra är att acceptera det och bara försöka förklara: hur tror jag att läget är just nu? Tack för den här gången. Vi ses om någon vecka.